Hej och välkommen till en ny video. Och idag är vi med lite mer Broken Bones här på kanalen. I förra avsnittet så kom vi alltså hit till isdelen. Jag ska visa oj. Vårt nästa mål. Så vårt nästa mål, det är att komma hit. Så man kan såklart inte gå dit, men det är i alla fall intressant att kolla, för det är intressant. Jag har aldrig testat det, men ni kanske inte visste det. Alltså det går väldigt segt att gå ner, men om vi gör det så kan vi göra en massa saker. Okej, det här kommer nog ge oss mycket pengar. Boom! Wow! Det där var bra. Ouch! Okej, det där måste ge oss väldigt mycket pengar. Och det blir suddigt på skärmen en massa. Alltså, det här måste vi få så mycket pengar för. Det här, alltså det blir suddigt på skärmen. Var 66 000, det var inte så mycket jag tänkte med. Jag tänkte typ att jag skulle få 80 000. Men, nej, man har det man har. Och, just det, jag är level 20. Ja. Det var nytt för mig. Ni kanske har sett i min förra video precis att jag nådde level 20, men jag kanske nu nådde level 20, vem vet. Ni kanske vill höra mig sitta och bryta benen, tänker jag. Eller det kanske låter lite för högt för er där. Jag vet inte. Men ni får själva sänka ljudet om ni inte har, om ni det är alldeles för högt ljud. Som sagt, jag har hörselkåpor för att prata mer, och ni får lösa det själv helt enkelt. Så då vet ni. Ni ska inte anklaga mig, för när videon kommer ut en månad så det är inte som live. Jag önskar verkligen att jag hade ballongen just nu, men det har jag ju inte. 22 048. Ja, bra. Men nästa del kostar 5 miljoner, tror jag. Så det är en liten bit tills vi har så mycket pengar. Men ja, det får bli ett framtida avsnitt. Jag undrar ens när jag ska sluta den här serien, för jag har så jädrans många avsnitt. Jag har typ nästan 20 stycken, känns det som. Alltså allvarligt talat, så mycket känns det som. För när man lägger upp videos, jag tycker minst att man ska välja upp, lägga upp videos varje vecka, och det gör jag med mina Minecraft-videos. Så jag hade gillat om jag hade det här schemat också så på en vecka. Men. Wow! Okej, det hände lite små saker där i början, men i slutet så blev det tydligen bättre. 48 000, nice. Alltså jag börjar bli lite uttråken på det här spelet, så jag tror vi snart kommer att sluta den här serien, tyvärr. Men jag kommer ju såklart kunna spela det här själv. Men ni får njuta av mina andra Broken Bones-videos. Ni har ändå så många, så ni har nog säkert inte sett alla, om ni bara har tittat i 3-6 videos, så tror jag. Ni har typ 10 videos kvar eller något. Kan jag berätta för er, för vi har så otroligt många videos.
Alltså det är helt sjukt. Jag tror jag inte planerar ens att det skulle bli så här många episoder, så det blir inte så lyckat ändå. Men ja, det blir i alla fall något i slut. 5000 när firework upplåsen, jag tror den inte har kommit upp snart, om 4-5 minuter. Det var typ 5 minuter. Jag vill dra tillbaka till den här grottbanan och se vad den nästa gång den kostar. Ja, jag kanske ska satsa på det här i denna video, att låsa upp tvåan, vilket jag tror är inte på ett berg, utan typ ett sånt här hustak. Jag tror det inte är det där, utan det får bli level 3, men jag tror i alla fall något sorts hustak. Kanske det där mellan de här två husen. Ni kan inte se mitt ansikte, men emellan de där två andra husen som ni ser just nu på skärmen, det är det huset jag tänker mig nästa bana kommer att bli. Så det ska bli väldigt intressant. Och min ballong funkar inte, så jag hoppas... Ja, jag fick 2000. Det är inte alls bra. Jag var 2000. Att jag fick bara 2000. Att jag är så noob ändå. Men ja, nu ska vi åka ner i alla fall. Och som ni ser så gör det superont. Aj. Och så åker vi ner rakt... jag trodde vatten inte alls var bra att landa i, men det blev suddigt på skärmen, tror jag, för det blir starkare, för det blir lite starkare ljus om man tar ännu mer skada, så, och om man tar ännu mer skada, då blir det sådär färglat på skärmen, och det man tar ännu, och vet ni vad man tar, vad som händer om man tar ännu mer skada av så, det är om man får sån här att man dör, för att dö, det vill man ju inte, man vill inte dö. Man kan använda mina perks för att se på tid, och jag hoppas att videon inte blir så här lång, eller som min sista ability. Jag hoppas den inte blir nästan 40, min video, jag vill inte att den ska bli nästan typ 40 minuter. Okej, om jag rullar ner, nej. Det hade varit bra om jag rullade ner ifrån det där dumma hustaken, men ja, nu kan jag inte det. Vi hoppar ner här. Jag bröt bara ett ben i taget av det där, men det är runt samma. Alltså, den här rundan, den tror jag inte var så jätte... Nej. Jag tror det är bättre att vi går till andra delen av berget. För där har vi, för vi är bara högre upp här. Vi är på stage 8, eller på steg 8, som det kallas på svenska. Jag tror jag pratar engelska just nu. Jag kan inte prata engelska så bra, men jag tror jag sa något engelskt ord där. Jag hoppas jag sa något ord på något språk. Hör ni det där, eller... Jag undrar, jag hör inte, men ni hör UF-ljudet, va? Ni gör det, tror jag. Ni hör om det ens är rätt läge. Jag vet inte. 122 000. Jag hade inte fått så mycket pengar om det inte vore för att jag blev
UFA:n. Så ni märker, det där UF-ljudet, det är riktigt bra när ni hör det i öronen. Jag hör ingenting, för jag sitter med hörsel K på och pratar med er, men ni hör det, tror jag. För ja, det betyder inte något så bra. För när det blir olika färger liksom, det är att man får hjärnblödning där, men där blev det ju så att färgerna liksom lös upp liksom. Så då tror jag det blev ännu bättre. Det där sa jag inte ens för att det blev så dålig runda. Men om vi hoppar ner hit. Och aj. Och sen gör vi firework. Wow, wow, nej. Oh, jag trodde jag skulle kunna krocka in i ett berg, men det får bli nästa gång i framtiden. Firework lossar upp om 100 000 år. Och sen, ja. Oh. Ibland så kan man inte få uppleva allt man vill. För det var inte det jag ville uppleva. Jag ville uppleva igen att det blir sånt där ljud i bakgrunden. Men jag bröt 160 ben ändå, så det är bra. Jag fick 50 kronor för det där. Det var ganska bra. Och sen så ska jag ska inte hoppa ner. Hur kunde jag bryta ben av det där? Wow, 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 boom. Oh, vad gör du? Vad gör du där? Du ligger och chillar. Herregud. Vad jag hostar där. Det var ganska galet. 22 786. Det blir perfekt. Så vi kör nästa runda. Tack, bra, tack, tack, bra, bra, tack. Och 8 minuter. Okej. Oj. Där ser man de personerna som hoppar lite längre ner på snödelen. Eller bara ett steg före mig egentligen. Och hur kunde det där lilla fallet göra så ont? Det är så många frågor jag har i mitt huvud just nu. Herregud. Alltså det där var väldigt bra. Okej. Snart har vi 1 100 000 i alla fall. Och då tänker jag att jag ska avsluta den här videon på det berget. Yes. Yes, yes, yes. Vi laddar in mot berget. Vi laddar inte in mot berget. Vi åker in mot berget. Wahahaha. Okej, nu ska vi se här nu. Nej, nej, nej. Ja. Okej. Ska vi... jag låg och snurrade runt i en spiral. Det låg en liten älg som bara spinde runt. Om 6 minuter. Det är varenda 2:e minut jag kollar. Och när det flyger upp en bild i mitt huvud att jag ska kolla, då ska jag inte kolla. Okej, jag följde bara rakt. Nu kommer jag bara att se vad som händer. Liksom, för jag är inte bra flight control. För om man vill åka bakåt, ja, då händer det typ inte alls. Så det ser så. Efter den här rundan, då kommer jag att kolla vart vi ska. Då kommer jag bara att sitta framför skärmen och kolla. Jag kommer inte att göra något. Jag kommer att göra så här. Wee.
Wee, jag pekar på Ellis. Wee, vi ska se vad som händer. Jag styr inte alls alltså. Utan jag bara kollar. Vad som kommer att hända helt enkelt. Jag blir som en liten bio, vi får se vad som händer. Okej, jag tror det är bra om jag styr, för det där blev inte alls bra. Bättre än förra rundan, men ni fattar vad jag menar. Snart är vi på 800, nästa runda, då kommer vi 800. Över 800 kommer vi att ha. Wow! Bullen på berget. Du ska inte stoppa mig, tralalala. Har jag uppgraderat flight control? Jag vet inte. Oj, jag satt fel i stolen här där jag sitter. Det är väldigt kul. I bakgrunden så sitter Jonathan och skriker. Ja, nu gick han där, det var skumt. Men i alla fall. Jag sa bara vad som händer liksom bakom mig. Jonathan är lite konstig idag. Men i alla fall, snart har vi 1 100 000. Så vi ska se vad vi kan handla för det. Nu har vi snart en kommentar i spelet. Sa jag en kommentar? Jag kommer att låsa upp nästa Sunken City-bana. Au, jag lovar spelet. Jag lovar, det ska jag göra en gång. Det gud vad irriterande när jag har liksom hostar och grejer. Särskilt Helena när hon hostar. Men vi svänger in mot berget, så. Ja, och sen så kommer vi att ha råd, men vad bra, vad coolt, vad bra. Alltså ni hör säkert det här knapriga ljudet, men jag tror, alltså, ni ser ju vad jag ser, men ni hör inte vad jag hör. Jag tror det är lite för lågt ljud. Jag höjde det lite grann. Då borde ni höra det när jag dör och får ont. Men vi kör mot berget här och jag är här på berget och mår bra. Wow, okej, nu kommer vi åka in. Vi har uppgraderat flight control så mycket så vi. Oh, wow! Det där! 135 000. Alltså, det blev så bra runda. Okej, vi gör samma sak igen. Vi hoppar på sidan. Jag tror det var det här vi gjorde förra rundan. Eller var det förra? Okej, nu gör vi så här. Och så snurrar vi in därifrån. Hit mot. Boom! Vi fick hjärnskakning. Men det var ändå helt okej. Hjärnskakning. Det låter som att jag klarar av världens högsta fall när jag tycker det inte alls gör ont. När jag säger att hjärnskakning inte gör ont. Oh, boom. Jag behöver bara falla en gång till, men man vill ju, kom ihåg, man vill ändå bryta så många ben som möjligt. Så jag kommer att styra hitåt och det var här vi bröt. Ja, okej. Det hade kunnat bli bättre faktiskt. Men vi tjänar 28 000 kronor. Då har vi råd med den här. Oh, jag tror vi faktiskt nu har låst upp firework. Hoppas det nu inte står 4 minuter. Okej,
Yes, medans så jag hade rätt. Förr var vi där nere och nu har vi kommit till de här höghusen som var emellan de husen som nu är lägre ner faktiskt. Och det är så coolt att vara här uppe och vi kommer tjäna så mycket pengar här och det är bara mycket bättre. Men nu tror jag Firework har låsits upp. Det var någon annan som har låsits upp, men vi kan prova på dem båda. Okej, det här kommer att ta väldigt lång tid att gå. Men vi hoppar och så flyger vi! Okej, kolla in världen just nu. Alltså, ser ni vad ont det där gjorde? Alltså, det blev så ont, då blev det helt suddigt på skärmen tror jag. Okej. Ett! Det är nästan 200 000 vi tjänade! Alltså, fattar ni ens hur mycket det är? Okej, nu faller vi ner hit. I alla fall det är jag jättekort. Vi åker hit och så kommer det här att gå jättebra. Ouch. I alla fall, nu ska vi åka hit mot Aj och så där och nej. Men vi tjänar 23 000, det var väldigt bra. Vi testar att hoppa en gång till. Hur många gånger jag har sagt au i den här videon? Säkert typ 3 000 gånger. Så jag har sagt au, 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 au. Nu har jag sagt det 3 000 gånger. Den där blev inte så bra, men vi får se om det här blir så bra då. Det kommer absolut att bli. Okej, det är helt olika höjder. För så här högt upp var jag inte redan på bana 2 på vanliga nivån. Okej, där bröt jag mer ben så vi borde få mer pengar. Vi kör en gång till sist. Vi kör en gång till bara. Vi struntar i vad vi säger, vi kör en gång till bara. Vi kör! Jag hoppas vi fick mycket pengar. Nej, det fick vi inte. Men i alla fall, det var allt för denna video. Så vi ses i nästa video. Hej då! Det där var bra, hörni. Men i alla fall, hej då!